Hej! I den här presentationen tänkte jag gå igenom en tolkning av andra världskriget. Och i det här fallet så blir det just nazisternas perspektiv. Det kan finnas en poäng att förtydliga här att det är alltså nazisterna på 30- och 40-talet som styrde i Tyskland. Det är deras perspektiv jag försöker lägga fram här. Man kan ju tänka sig andra typer av nazister, till exempel nynazister. För den klassiska nazismen i Tyskland så var det till exempel självklart att man försökte utplåna judarna. I modern nynazism så försöker man ofta förneka att den här förintelsen någonsin ägde rum och så. Men det gjorde inte nazisterna på 30- och 40-talet. För det var en del av själva deras politiska projekt. Och i alla fall, som utgångspunkt för det här då, så tänker jag just att vi tittar lite på hur nazisterna såg på världen. Det är lite repetition från tidigare, men ändå bra att lyfta fram några punkter där. Och sen lite vad de ville uppnå. Här kan det vara lite svårt att skilja Hitler, nazisternas högsta ledare, från nazisterna som grupp. Men ja, det här är en förenkling, en generalisering. Så i stora drag i alla fall, vad ville de uppnå? Och hur de såg på andra världskriget. Och lite hur de förklarar det som hände där. Vi börjar med den nazistiska ideologin. Mycket av det här känns nog igen, men jag tar det i alla fall. Man kan, i och med att nazismen kan vara lite svårfångad som ideologi, så kan det vara olika saker som man betonar olika mycket. Men en sak som jag hävdar är central, det är just den här social-darwinismen. Alltså synen på tillvaron som en ständig kamp där det gäller att vara störst, starkast och bäst. Socialdarwinismen, finns ju inte bara inom nazismen, utan det går att hitta inom andra tänkanden också. Det som gör nazismens socialdarwinism speciell, det är att de kopplar det här till just ett rastänkande. De tänker sig att, vilka är det som är starka? Jo, det är vissa raser som är starka. Och andra är svaga då. Och hierarkin var som på den här bilden att ju ljusare hy desto starkare egentligen. De allra starkaste, det var ju då de tyska folken, eller germanerna kallas de också, men Hitler använde ju ett särskilt ord, han kallade dem för arierna. Och det var då tyskar, det var skandinaver, holländare, engelsmän framförallt som räknades som de liksom fina, starka herrefolket, om man så vill. Och sen så var det liksom en sjunkande skala. Allra längst ner i den här skalan så kommer, dels är det ju då med mörkare hudfärg så är man mindre värd enligt nazismen. Och sen var det förstås vissa grupper, framförallt då judar och romer, som inte hade något värde överhuvudtaget. Och en central poäng i det här socialdarwinistiska tänkandet är just att den som är svagare har inget existensberättigande egentligen. Det är naturligt enligt det här tänkandet att den svagare går under. Omvänt innebär det att det är styrkan som ger rätten. Det vill säga den starka, den överlägsna i det nazistiska tänkandet då, den ariska övermänniskan, har rätt att behandla de andra folken precis som man vill. Man kan döda dem om man vill, de är ändå ingenting värda jämfört med den här ariska övermänniskan. Den här utgångspunkten är ganska central för att förstå tankarna. Och politiken som nazisterna stod för. Om vi tittar på målsättningarna som Hitler la fram redan egentligen innan han kom till makten 1933. Så en central faktor där är ju då faktiskt tysk nationalism. Han vill göra Tyskland starkt.
Han menar att Tyskland egentligen är starkast i världen. Det här var ju dock lite knepigt att få ihop med att Tyskland hade förlorat första världskriget, för det hade de ju. Nazisternas lösning på det är att säga att egentligen förlorade inte Tyskland första världskriget. Och det här blev känt som dolkstötslegenden. Tanken i dolkstötslegenden är att egentligen så höll Tyskland på att vinna första världskriget. Det var politikerna, de socialdemokratiska och kommunistiska politikerna, som naturligtvis av nazisterna kopplades ihop just med judarna. Det var de som liksom högg armén i ryggen, det är där dolkstöten kommer, och slöt fred. De gav sig trots att den tyska armén höll på att vinna. Det är dolkstötslegenden. Den här stämmer inte överhuvudtaget med verkligheten. Tyskland var besegrat hösten 1918. Men det gick att sälja in det här ganska bra, därför att det var väldigt få som hade koll på hur det egentligen såg ut på västfronten, där just Tyskland försökte vinna men slogs tillbaka av då amerikanska, brittiska och franska trupper. Dessutom var det så att Tyskland gav sig innan fienden hade kommit in på tyskt territorium. Så Tysklands civilbefolkning, även om de svalt på grund av flottblockaden, så hade de faktiskt inte sett fientliga trupper komma in och ockupera Tyskland. Och då blev det lättare för nazisterna att kunna sälja den här dolkstötslegenden och få folk att tro på den. Att ja, men egentligen så är ju vi bra. Och det här gick ju också ihop med missnöjet mot Versaillesfreden. Att folk i Tyskland upplevde att Tyskland hade blivit orättvist behandlat. Och så kommer de nazisterna och säger, ja, egentligen så blev vi väl inte ens besegrade, utan det var våra egna politiker som svek oss. Och det där är ett sätt som nazisterna använder för att just underminera förtroendet för de andra politikerna. Tittar vi vidare på nazisternas målsättningar, så var rasrenhet centralt. Hitler hade den här idén om att ju renare rasen var, alltså oblandad med andra folk, desto bättre var den. Då höll man kvar det, någon idé om att raserna var på något sätt gudomligt skapade och skulle vara isolerade från varandra. Och det gällde att hålla den här ursprungliga renheten så mycket som möjligt. Så all form av blandning mellan folk var förkastlig, för det försvagade rasen, och framförallt då den ariska rasen. Det var så Hitler och nazisterna såg på många av de andra europeiska folken, till exempel fransoser och italienare, och så menade nazisterna hade en gång i tiden varit väldigt rena, men så hade de blandats upp med en massa andra folk, och därför så var de inte lika bra som de ariska folken i Tyskland och Storbritannien. Det här är, idén är jättekonstig, får man väl säga. Det finns ingen som helst stöd för det här, utan det är någon, ja, kommer från någon slags religiös rasism från början. Kopplat med det här då, så var idén att den här härskarrasen, arierna, skulle ha livsrum. De behövde liksom områden att breda ut sig på, så att de skulle bli ännu starkare än de redan var. Och här fanns då en idé att det här livsrummet skulle man hämta i öster på då Sovjetunionens bekostnad. Där fanns, ja, ariernas livsrum var tanken. Så idén var att egentligen, ja, Storbritannien och Frankrike, de kunde egentligen få finnas kvar så länge de lät Tyskland upprätta det här livsrummet. Hitler insåg redan på 20-talet att Frankrike aldrig skulle tillåta det, så han räknade kallt med att vi kommer att behöva kriga emot Frankrike och besegra dem. Däremot så hoppades han väldigt mycket på att Storbritannien skulle helt enkelt låta Tyskland hållas.
Nazisterna upprättade också en organisation som skulle just främja den här rasrenheten och odla en ännu mer överlägsen supermänniska. Och det var organisationen SS som från början var egentligen Hitlers livvakt, men sen utvecklades till att bli en hel organisation som en stat i staten i Nazityskland. Tittar vi på den politik som Hitler förde under 1930-talet så kan vi lägga märke till dels att han ignorerar Versaillesfredens begränsningar av Tysklands militärmakt och så vidare, och det ligger ju helt i linje med det här. Det gäller att Tyskland måste få bli starkt igen så som Tyskland egentligen ska vara. Det är de avundsjuka västmakterna som har tryckt ner Tyskland, och nu ska Tyskland återta sin forna dominerande ställning. Han talar också om ett Tyskland för alla tyskar. Här har vi återigen det nationalistiska, att alla tyskar ska vara i samma stat. Och det sätt som Hitler tillämpar det här på, det är att han attackerar och ockuperar områden där det finns tyska minoriteter. Det här kunde ske utan direkt våld, som när tyskarna gick in i Österrike, eller med hot om våld, som när de gick in och tog Sudetområdet i Tjeckoslovakien, och sen för den delen tog hela resten av Tjeckoslovakien, eller med krig, som det blev i fallet Polen då. Så hela tiden, överallt där det finns en tysk minoritet, så säger Hitler och nazisterna att ja, men då ska hela det området höra till oss. Och det här är ett skäl också till att i slutet av kriget när Tyskland besegrat så fördrivs tyskarna i de här områdena. Så att ingen framtida tysk ledare någonsin ska kunna göra samma sak som Hitler. Och starta krig för att ta kontroll över de tyska minoriteterna. En annan idé som Hitler förde konsekvent, det var just att judarna ska ut ur Tyskland. De ska bort helt enkelt. Det var inte 100% avgjort hur. Under 1930-talet så kunde man fortfarande tänka sig att bara de försvinner ifrån Tyskland så är det lugnt. Men så småningom så övergår det där till att vi får helt enkelt ta och döda dem. Vi ska titta närmare på det strax. Utifrån det här tänkandet så är det ju så att det Hitler gör är att han följer bara någonting som är naturligt. Han återupprättar Tysklands naturliga dominerande ställning och liksom eftersträvar att ge Tyskland och tyskarna det livsrum som de behöver. Och utifrån det här perspektivet, hur blir kriget då? Ja, det handlar ju om att väst egentligen försöker stoppa Tysklands storhet. Återigen så är de avundsjuka makterna, framförallt Frankrike men även då Storbritannien, som helt enkelt inte vill låta Tyskland ta sin naturliga roll i världen, så som nazisterna ser det. Och betoningen blir då att Hitler var egentligen en snäll farbror, va? Han ville ju bara göra Tyskland starkt. Det är ju västmakterna i Storbritannien och Frankrike som startar kriget genom att försöka stoppa Tyskland från att bli så starkt. Det är väldigt tydligt här just att de folk som man räknade som undermänniskor då, som till exempel polackerna, de räknas inte alls i det här sammanhanget, utan de kunde man göra som man ville med. En annan sak som är tydlig i själva andra världskriget är att huvudmålet är i enlighet med den nazistiska ideologin, så är det Sovjetunionen. Det är Sovjet man vill invadera. Det andra tar man, de andra territorierna, Polen har ju också till det här, va? Polen och Sovjetunionen, det är områden som man tar för att man ska breda ut det ariska livsrummet. De andra territorierna som erövras under andra världskriget, det är mer en fråga om antingen då strategiska skäl, att man tar över Danmark och Norge, handlar ju till exempel om att man vill få ett bra läge för att köra ubåtskrig mot Storbritannien.
och skydda Tyskland från den brittiska flottblockaden. Och på samma sätt så är besegrandet och ockupationen av Frankrike handlar just om den här politiska insikten att Frankrike kommer inte att gå med på att Tyskland återtar sin superstarka position i Europa. Så därför måste de besegras och ockuperas. Men målet är som sagt Sovjetunionen. Så ofta är det här någonting som man lyfter fram som ett misstag av Hitler. Alltså 1940, han har besegrat Frankrike. Varför inte fortsätta kriget bara mot Storbritannien? Rimligen så skulle Storbritannien få svårt att i längden hålla ut mot det tyska ubåtskriget och bombningarna, även om de kämpade på bra under 1940. Men Hitler är inte så intresserad av det egentligen. Det han är intresserad av, det är det som han ser som det riktiga kriget, att erövra Sovjetunionen och få livsrummet där. Rent strategiskt så visar sig det vara ett misstag, för Tyskland hamnar i ett tvåfrontskrig då, att slåss mot Sovjetunionen och samtidigt då slåss mot Storbritannien och så småningom USA. Men utifrån det ideologiska tänkandet så var det liksom, ja, helt logiskt. Vi tittar närmare på förintelsen. Jag nämnde tidigare att just den här idén om vad man skulle göra med judarna och de andra folkgrupperna som man inte ville ha, som romerna till exempel. Det var inte helt klart. Man ville att de skulle bort, men på vilket sätt de skulle bort, det var inte 100% avgjort på 30-talet. Då kör man ju med koncentrationsläger. Man börjar liksom koncentrera de här folkgrupperna som man vill bli av med, framförallt judarna, i särskilda läger. Men sen jobbar man också väldigt mycket med att försöka få dem att utvandra, att lämna Tyskland. Bara de sticker från Tyskland så är det lugnt. Den som leder det här arbetet är mannen på bilden här, Adolf Eichmann, som har just det administrativa ansvaret för judefrågan under den här tiden. Och han försöker just få judarna att flytta ifrån Tyskland. Det här går sisådär, för de flesta länder i Europa var ganska så antisemitiska vid den här tiden och tyckte att vi vill inte ha fler judar. Så det var svårt för judarna att utvandra från Tyskland. I någon mån kan de göra det till Palestina, för Storbritannien tillät att judar flyttade till Palestina under 1930-talet. Så det är en del som flyttar dit. Det är också ganska många som flyttar till USA, som var mer öppet och tillät många judar att komma dit. Men det var svårare just att flytta till Europa. Och det innebar ju också att det var kanske framförallt de som hade råd att flytta till USA eller Palestina som kunde fly. De fattigare blev kvar i Tyskland. När kriget väl har brutit ut så går det förstås inte att få judarna att utvandra till det brittiskt kontrollerade Palestina eller till USA. Och då börjar nazisterna fundera över andra lösningar. En lösning som diskuteras under 1940, det är den så kallade Madagaskarplanen. Den här uppkommer då när Frankrike har blivit besegrat och Hitler tror att Storbritannien ska ge sig. Då tänker några av nazisterna ut den här idén att vi flyttar alla judar till den afrikanska ön Madagaskar, och så får de bo där, och så har vi SS som en liksom skyddsorganisation runt som isolerar Madagaskar från resten av världen, så får judarna klara sig där bäst det går. Återigen, vad man skulle göra med den egentliga befolkningen på Madagaskar, det är lite oklart i den här idén. Men eftersom nu Storbritannien inte ger sig, liksom läggs den här idén på hyllan. Den går inte att genomföra så länge det är krig med Storbritannien. Nästa steg blir då när Tyskland invaderar Sovjetunionen 1941.
Då ges det order om att i öster ska man föra utrotningskrig. Det här går ut på att man bland annat ska döda alla liksom kommunistiska ledarfigurer man stöter på. Men det är också tydligt angivet att judarna som finns i Östeuropa, Sovjetunionen, de ska utrotas. Och tyskarna sätter upp särskilda SS-grupper, de så kallade insatsgrupperna, som liksom följer efter den tyska krigsmakten och går in i ockuperade byar och städer och bara avrättar alla judar, män, kvinnor och barn som de hittar. Det här är dock ett jätteprojekt. Så de här insatsgrupperna räcker inte till, så man börjar använda de vanliga soldaterna för det här också. Olika reservtrupper och så som inte är direkt i frontlinjen får också uppgift att hålla på att avrätta massa människor. Och då visar det sig att en del av de här liksom, som inte är specialtränade för det, en del av dem finner sig i sina uppgifter och mördar människor. Medan andra har svårt för det, de får psykiska problem, de tycker att det är påfrestande och jobbigt att hålla på och mörda försvarslösa män, kvinnor och barn. Så därför börjar nazisterna diskutera om det går att göra en lösning som inte frestar så mycket på de vanliga soldaterna. Det är så som nazisterna ser det, så är alltså tyskarna, de vanliga tyskarna helt enkelt lite för mjäkiga här. Liksom, de klarar inte av det här blodiga arbetet. Och då i början av 1942 så kommer den så kallade slutgiltiga lösningen som föreslås av chefen för SS säkerhetstjänst Reinhard Heydrich. Han kommer med den slutgiltiga lösningen, som det kallas, idén att man helt enkelt ska upprätta särskilda förintelseläger och där helt enkelt transportera alla judar dit och utplåna dem där. Och det är det här som leder till att de här förintelselägren upprättas. Som vi vet så går det inte så bra för Tyskland i kriget. De lider nederlag i Sovjetunionen. De stoppas vid Moskva 41. De besegras sen vid Stalingrad 1942 och vid Kursk 1943. När det börjar gå jobbigt i kriget så börjar nazisterna allt tydligare betonar sin antikommunism. De försöker framställa kriget mot Sovjetunionen som ett korståg mot kommunismen. Och det är just väldigt tydligt här att de, ja, man kan tänka på det här med historiebruk, att de använder begreppet korståg som någonting positivt laddat. Nu ska vi utplåna de här läskiga kommunisterna. Och det kan vi ju se i sådana här propagandabilder av den här typen då, där Tyskland representeras av den här liksom riddarnäven som smockar till Stalin. Och ja, på det här sättet så försöker man få ändra om hela kriget till ett europeiskt korståg mot kommunismen. Det går så där. Man får en del frivilliga från de ockuperade länderna som tycker att kommunismen är värre än nazismen. Men ja, det blir svårt att upprätthålla i alla fall, eftersom de flesta upplever ju Nazityskland som den riktiga förtryckaren i det här sammanhanget. När kriget verkligen börjar gå åt skogen så ökar man också just på förintelsen av judarna. Man ser det som en del av kriget. En väldigt viktig del av kriget. Att i alla fall, även om man förlorar mot Sovjetunionen, så ska man försöka utplåna judarna och därmed vinna i någon mening i alla fall. Men när Tyskland förlorar och går mot slutet här och sovjetiska armén närmar sig Berlin och så, då drar i alla fall Hitler, han drar som slutsats av det här att tyskarna har i den här kampen visat sig vara svaga.
De förlorar ju faktiskt mot Sovjetunionen. Följaktligen så menar han under sina sista dagar i livet att tyskarna förtjänar inte att överleva honom. De har liksom svikit honom genom att inte visa sig starka nog att uppfylla hans visioner om då det ariska herrefolket. Och naturligtvis så avslutar han liksom bland sina sista ord så passar han på att säga att allting är förstås judarnas fel i slutändan. Och här kan du kanske som en liten avslutning på det här vara läge att stanna upp och fundera över liksom varför judarna, varför den här antisemitismen som blir så väldigt, väldigt tydlig i nazismen. I viss mån, själva liksom förföljelsen av judarna och andra grupper ligger i det här socialdarwinistiska tänkandet och i rasismen, att man ska hålla liksom den egna rasen ren. Men just det här att judarna blir den stora måltavlan kan man ju fundera över. Varför dem? Ett skäl är att judarna fanns över i stort sett hela Europa. Det här har att göra med, judarna hade ju en gång i tiden haft en stat, eller flera stater tidvis, i det som det geografiska området Palestina. Där fanns ju den historiska, gamla staten Israel för länge sedan, som han blev en romersk koloni. Och judarna bodde kvar där fram till första århundradet av vår tideräkning, då de gjorde en stor revolt mot romarna. Det handlade om att romarna försökte få, det var som ett krav att man skulle tillbe den romerska kejsaren som en gud. Och det här vägrade judarna att göra. De hade ju bara en gud. Och när romarna försökte påtvinga dem att även dyrka kejsaren som gud, så revolterar judarna i Jerusalem. Och just den här bilden är då en sentida målning av hur belägringen av Jerusalem kan ha sett ut då när romerska armén gick dit för att slå ner det här upproret. Romarna slår ner upproret och sen för att liksom se till att det inte ska bli några nya revolter i Palestina så tar de och tvångsförflyttar stora delar av den judiska befolkningen från Palestina ut över hela den romerska världen. Det här kallas i judisk historia för diasporan, landsflykten. Man tvingas bort från sitt gamla hemland. Och det här gör att judarna sprids över hela den romerska världen och därmed så småningom då i Europa. Här kommer sedan kristendomen in och påverkar att judarna ses som sämre, som dåliga och så. Under hela den kristna medeltiden så är judarna, de finns i det europeiska samhället men de behandlas väldigt illa. I det medeltida kristna tänkandet så var alltså judarna fick skulden för att Jesus dödades. Det var ju de som liksom hade sett till att Jesus blev korsfäst. Börjar man fundera på det här så är det en lite konstig anklagelse för en central del i det kristna tänket. Det är just att Jesus dog för att sona människornas synder och så. Så då borde det väl vara liksom givet av Gud på något sätt att Jesus skulle dö. Men så tänkte man inte i Europa på medeltiden, utan man tog det här som en förevändning för att liksom tycka att judarna var hemska. De hade ju dödat Jesus. Och ofta när det uppstod kriser i europeiska samhällen, som till exempel under den stora digerdöden, pesten på 1300-talet, så skyllde man på judarna. Och började döda judar i stora mängder. Och det är det vi ser på den här medeltida målningen, där det är då en massa judar som blir brända på bål. För de kristna trodde att det var judarna som hade spridit den här sjukdomen.
judarna höll sig ihop under hela den här tiden just av sin religion. Det var det som liksom gjorde att man ändå kan ta, trots att de var uppsplittrade och levde i massor av olika länder, kan tala om att, så att säga, judarnas etniska identitet fanns kvar på något sätt. Men det gjorde också att det gick att identifiera dem. Under medeltiden så tvingades judarna ha särskilda kläder på sig så att man skulle kunna se att det var judar. Och därmed var de, dels så skilde de sig då från andra människor, så det var lätt att se. Titta, de ser annorlunda ut, de har annorlunda kläder. Och dessutom då så, ja, då blev de ju också lätta att attackera när någonting gick snett och man ville ha någon att skylla på. När vi kommer fram till den moderna eran med industrialiseringen och så uppträder ofta de här antisemitiska bilderna av judarna som de rika kapitalisterna, bankmännen och så, de som tjänar pengar på vanligt hederligt folks arbete. Man kan ju fundera på den här kopplingen mellan judar och pengar. Det går också tillbaka till medeltiden. Enligt medeltida kristendom så var det inte acceptabelt att man skulle, en god kristen skulle inte ta ränta på pengar. Och det gör att när man kommer igång med bankväsende och sådana saker, då är det judarna som får sköta det. De får sköta pengautlåning och sånt. Vilket gjorde naturligtvis att en del judar kunde tjäna mycket pengar och bli förhållandevis rika. Det här betyder dock inte att alla judar blev rika. Det stora flertalet fortsatte att vara som vanligt folk och var ganska fattiga. Och så kollar man på det. Överlag så går det inte att se några skillnader mellan judar som etnisk grupp och någon annan etnisk grupp som, säg, engelsmän eller något sånt i relativ rikedom på det sättet. Naturligtvis finns det enskilda judar som har väldigt mycket pengar än idag, men det stora flertalet har inte väldigt mycket pengar. Ändå så lever det här kvar in i modern tid, just den här sammankopplingen mellan judar och pengar. Och det att säga att alla judar är rika bankirer, det är ungefär samma typ av stereotyp som att säga att alla muslimer är terrorister eller alla kristna är korsfarare eller något sånt. Det stämmer inte. Men icke desto mindre så var det en tanke som fanns, det gick ihop med den här gamla kristna antisemitismen. En annan sak är ju då här att judarna var lätt identifierade, de klädde sig annorlunda och så. Det här var ju delvis ett resultat av medeltidens då kristna regler, att judarna skulle klä sig på ett särskilt sätt. Men det fanns naturligtvis sen när de här restriktionerna släpptes, när vi kom in i modern tid, 1700-1800-tal, så slutade de reglerna att gälla. Så fanns det grupper av judar som just tog särskilda judiska klädnader så som ett slags stolthetstecken och klädde sig på ett speciellt sätt så att de såg ut och ser ut på ett speciellt sätt. De är lätt identifierade. Och det här är ju ungefär samma sak som att kvinnor i en del muslimska länder väljer att bära slöja för att just symbolisera sin religiösa tillhörighet. Och det är ju långt ifrån alla judar som klär sig på det här sättet, och därmed så är de inte nödvändigtvis lätt identifierade. Men det här blir också någonting som man kunde använda, som nazisterna uttryckligen använde, för att just göra karikatyrer av judar. De klär sig på vissa sätt, de ser annorlunda ut, och det som ser annorlunda ut, det blir människor lätt rädda för och så. Och då är det lätt att ha syndabockar som man skyller på när det blir tider av ekonomisk kris eller så.
Så det finns alltså en historia bakom det här med antisemitism, och det här fanns liksom i hela Europa. Det var inte bara i Tyskland. Det som sen är speciellt med Tyskland, det får vi, där får vi nog helt enkelt ta in Hitler som en faktor här. Att det är han som liksom lyfter fram antisemitismen och gör den central. Det har diskuterats just varför Hitler hatade judar så mycket, och vissa historiker har ifrågasatt det. Hatade han verkligen judar så mycket? Det här kanske var mest en, liksom, ett taktiskt drag. Han spelade på människors fördomar och så för att kunna komma till makten och genomföra saker och ting som han ville. Men det verkar inte riktigt hålla. Läser man det som Hitler har skrivit så genomsyras det verkligen av ett hat mot judar. Och väldigt många historiker har försökt reda ut varför han egentligen hatade judar så mycket. Det finns mängder av psykologiska teorier om det. Jag ska inte gå in på dem här. Vi vet i slutändan inte det. Vi kan ha mer eller mindre kvalificerade gissningar om varför Hitler blev en sån här väldigt antisemit. Det vi vet är att när han hamnade i en maktposition så agerade han utifrån det och just utsatte den här gruppen människor för fruktansvärda förföljelser. Så det, i det här fallet så är det svårt att bortse från Hitlers betydelse som individ faktiskt.